Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Idag ska jag öppna en helt ny adventskalender för mig. Det här är från företaget Pretty Little Thing, eller hemsidan Pretty Little Thing, som jag trodde bara gjorde kläder och sånt. Lite likt Boho, Nelly, såna där typer av sidor. Men Pretty Little Thing har tydligen en skönhetsadventskalender som skickade till Sverige. Och jag har inga förhoppningar, gissningar. Jag vet ingenting om det här. Jag visste som sagt inte att de hade en, så det blir helt nytt för mig. Jag hoppas att ni tycker att det är roligt. Den är jättefin och rosa. Och jag tror att den här, Fredrik sa att den här var lite, Fredrik öppnade det här åt mig, att de här liksom åker ut lite. Vi får se. Så här ser den i alla fall ut på insidan. Det är alltså små kartonger. Den kostade strax över 1000 spänn. Det var ingen extra tull eller avgifter eller så. I alla fall ingenting som har kommit nu. Tog typ en vecka för den att komma. Pretty Little Thing är brittiskt, eller? Så det skulle lika väl kunna vara tull och så ju i och med hela Brexit liksom. Men jag hoppas att ni är taggade på den här lilla kalendern. Ni ser här, de kommer åka ut här, vet ni. De sitter ingen brå, det här kommer bli katastrof. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag heter Margareta, jag öppnar över 100 skönhetsadventskalendrar. Och resten av året som inte börjar bli jul, liksom kalendersäsong, gör jag skönhetscontent, smink, hudvård, hår, allt möjligt. Men just nu så är det väldigt mycket fokus på adventskalendern, vilket du obviously tycker är kul eftersom du har klickat på den här videon. Så glöm inte bort att prenumerera, hörni. Jag är så rolig, om jag får säga så myself. Och jag river också saker på en daglig basis, så det blir spännande. Men nu börjar vi öppna Pretty Little Thing adventskalender 2022. Och jag vet inte om det här är liksom mixat med märken, eller om det här är bara deras egna. Har de ens eget? I don't know. We'll see. Lucka nummer ett, det här blir nog den mest surprising adventskalendern jag öppnat någon gång. Jag har ingen aning om, här är väldigt lätt vad jag har att förvänta mig. Okej, okay. Ska jag sätta tillbaka de här eller, nej, fuck det, jag slänger det på marken. Så är det med det, det är en penna här i något slag i alla fall. Okej, okay, från Peaches och Cream, som är ett brittiskt märke som jag typ aldrig har testat, men det är otroligt omtalat på TikTok och så. Så har vi fått deras pralin lip liner som ser ut som en ganska ljus brun. Spännande, jag har inte testat någonting eftersom sagt från Peaches and Cream, så det är jag supertaggad på. Jag tror att det är deras pensla till ansiktet, eller kanske till ögonen också, som har gått otroligt viralt. Men jätteroligt med ett helt nytt märke för mig. Då kanske det inte är deras egna märken, eller alltså då kanske det inte är deras egna märke, om inte Peaches and Cream är Pretty Little Things. Ah, du vet, I don't even care anymore. Låt oss bara öppna, hörni. Lucka nummer två. Okej, okej. Än så länge har inget åkt ut. Allting är inslaget, det här är på fransar, det kan jag säga nu. Allting är inslaget. Åh, det är från ett märke som heter Prima. Aldrig sett någon gång, och det, den heter Demi Lash. Och den är mer utvingad i ytterkanten. Och den är lite, alltså lite tjockare liksom i ytterkanten än inre. De här ser skitfina ut. Demi Lash. Aldrig hört talas om. Jag borde stänga mitt fönster. För att det ösregnar ute och jag öppnade lite för att vädra innan jag började filma. Men ni vill väl kanske inte höra regnet ute. Men superfin med ett par fransar alltså. Det är inte jag arg på överhuvudtaget faktiskt. Ska vi se om vi kan få ut lucka nummer tre. Jag ska göra allt i min makt för att inte riva ut hela innehållet i den här. De är väldigt lätta, den här. Små kartongerna. Åh! Åh! Vi har fått lite Olaplex. Då vet man ju att det kommer vara bougie. Vi älskar Olaplex i det här hemmet. We stand Olaplex. Jag använder i och för sig mest K18 nu för tiden, för att jag tycker att det är svart magi i flaska. Men Olaplex är, we stand Olaplex here. Och det här är deras nummer 3 Hair Perfector. Det är alltså original hårmask. Jag skulle inte säga att det riktigt är en mask, för att det är mer av en reparerad produkt. Men deras original i alla fall. 20 ml, inte jättestort. Jag skulle säga att den här kanske räcker till 2 eller 3 omgångar max. Men jättekul om man inte har testat den här innan. Jag märker jättetydlig skillnad i mitt hår om jag använder den här bara 1 eller 2 gånger. Så jag gillar den jättemycket. Roligt måla plex, då är det nog. Åh, här är något stort, snälla, vad tung du då. Jag vill ha någonting fancy. Riv inte ner 20 nu. 4, samarbeta. Helvete. Det är någonting större än i alla fall. Nej. Åh, jag hatar allting. Okej, okay, just den här. Det här är, okej. Okay. Kan jag avsluta en mening, snälla röra? Jag hatar allting som luktar typ så här starkt, ni vet, kryddigt lavendel, ni vet, det här typiska örtiga, inte min grej. Och det här är Epsom salt, alltså sleep salt soak. Så det ska vara ett
lugnande badsalt helt enkelt. Den har lavendel, langlang, buddhawood och valerian. Det är för fan Game of Thrones eller? Luktar inte så farligt, luktar faktiskt ganska gott men väldigt örtigt. Jag tror att Fredrik skulle gilla den här mer än vad jag gör. Epsom salt, det är väl det som många snackar om tror jag, som är lugnande. I don't care, lite badsalt, det är väl aldrig fel. Men jag tror att min fästman får njuta av den mer än vad jag gör. Vi tar lucka nummer 5 hörni. Det jobbiga är att jag kan inte tjurkika, jag gillar att gissa. Jag kan inte. I glas? Nej, eyeshadow. Vi har det från Sleek. Alltså, jag pratat om det förut, jag tycker det är jättekul att få saker från Sleek. Det brukar vara skitpopulärt. Men sen liksom tappade de bollen lite och har inte varit så jävla populära. Det här är i alla fall ett loose pigment i en, vad ska man säga, en monochromatic mellan rött, grönt, någon metallic grej. Och den heter Euphoric. Jag gillar i alla fall Sleek jättemycket och tidigare har det varit en av mina favoritmärken. Jag hoppas att de kanske är på väg att göra en liten, fattar ni, liten, they're here for it så att säga. Ögonskugga gillar vi i alla fall i det här hemmet. Som ni kanske ser. Sex är stort. Sexan är stor hörni. Ninja. Okej, det var bara en som åkte åt Anders. Okej. Stoppa tillbaka dig lilla 20. Var du inte dum? Det är för att den här är av här vet ni. Den här lilla hyllan här. 20 tillbaka och 18 tillbaka på sin plats. Stanna där nu. Var inte så dumma mot mig, jag är ju snäll mot er. Lucka nummer 6. Det här är från Bondi Sands. Som är ett australiensisk brun utan solmärke som jag har pratat om ganska mycket tidigare. Det är deras Glow Bronze Lights Highlighting Cream for a Radiant Glow. Visste inte att Bondi Sands hade en sån produkt. Okej, den här ska jag ha kvar. Den är plomberad, det gillar jag. Det är alltså en illuminating produkt som ska ge all the glow. I'mma try that later så att säga. Jag gillar glowen. Jag gör verkligen det. Är det ledo? 6 var det eller? 7 är här uppe. Oh, 18 och 20, ni ser inte det riktigt men du vet de står och vippar över vet ni. One wrong move and I'm fucked. Ninja. 7! Brushworks älskar jag. Jag har jättemycket av deras produkter. Jag tycker det är skitbra. Och det här är såna här hårklämmor som man sätter i håret. 18 och 20, att det kärr mig. Hårklämmor som man sätter i håret. Och herregud min puls. Alltså jag trodde det var något som hände. I alla fall. Hårklämmor som man sätter i håret. Som inte ska lämna en, ni vet en crimp på håret, utan när man tar bort den så ska det inte synas att man någonsin hade något där. Skitkul! Jag har testat såna förut, det funkar jättebra. Åh gud, jag måste nästan se vad ni är va? 18 och 20. Den stund till er hörni. Panik. 8 då. Lucka nummer 8. No. Carmex. Nej. Jo. Vet du, det här är någon brittiskt alltså. Det här är Carmex Naturally Intensely Hydrating Lip Balm. Jag vet att jättemånga tycker om Carmex, men jag har sagt det förut, jag säger det igen. Jag fattar, men om ni använder Carmex över en längre period, då kommer era läppar att bli torrare än vad de var när ni började. Däremot så kan man använda det vid ett tillfälle, typ innan ett läppstift, lalala, då kommer liksom inte, världen kommer inte gå under, jag gör det hela tiden. Men inte hela, alltså med hela tiden menar jag vid enstaka tillfällen. Men använd den inte liksom dagligen morgon och kväll. Det kommer torka ut era läppar. Det är bara så. I will not take any further diskussioner about this. Jo det kan jag förresten. Vad ska jag? 9, den är lite tyngre. Någonting inplattat. Det är ögonskugga tror jag. Pretty little thing står det på den här. Det är Pretty Little Thing Pigment Palette, så det verkar vara deras egna märke då. 3 skimmer, en röd-ish, en... fan heter det här då? Nej, vet fan. Brons och en... Men gud, vad heter det? Champagne, tack gode gud. En mattebrun och en semi-matt. Den ser inte riktigt skimmer ut, men inte heller riktigt matt. Typ ljusare beige. Superfin ögonskuggspalett, den där tror jag jättemånga skulle tycka vara fin. Som ni ser är jag kanske lite mer än brons, men jag älskar det också såklart. Lucka nummer 10. Vad sa jag att jag betalade för? Vad sa jag att jag betalade för den här? Strax över 1000 kronor tror jag.
vet inte. Ja, kanske om det fortsätter så här. Nu litet, det här är en pensel. Det kan jag säga. Jag känner penselhåren. Mama don't. Pretty Little Thing, deras PLT06. Åh, oh, okej. Okay. Det är en platt men ändå fluffig pensel. Skulle gissa att den är perfekt under ögonen, sota yttre delen. Jag gillar den här typen av pensel. Jag ska stoppa tillbaka dig i plasten så att du inte blir skitig bland alla mina andra. Alla mina andra kalendersaker. De här kanske vi får testa då. Har ni testat någonting på Pretty Little Things? Är det ett ställe som ni brukar handla på? Alltså berätta allting. Jag vill veta hela mycket. Pretty Little Thing är en sån här grej som alla på hela TikTok och så gör ads för i tid och otid. Så att jag gissar ju att det är en ganska populär sida. Jag uppskattar att det är typ som Boho, Nelly, NAKD, allt sånt där. Samma skit, alltihop. Och det är inget negativt. You do you boo. Eller ja, det kan väl vara negativt beroende på vilka sidor man ser. Men jag menar bara det att jag ser det väldigt mycket ads. Men jag har ingen åsikt. Jag tror aldrig som sagt att jag har varit inne på hemsidan innan den här kalendern. Men en ögonskuggspensel i alla fall. Det tycker jag alltid är kul i kalendrar. Här är en stor. Men de stora brukar ju vara luringar då. Jag tror inte det är någon stort den här heller. Mama don't. Sassy Shop Wax. Okej, den här luktar ju helt. Det här luktar helt så gott. Jag har aldrig varit med om maken. Banana Pear Musk Vanilla. Med en söt candy floss. Jo, tack gode gud. Är det här som en vaxmält eller? Ja, scented waxmält. Alltså det här är det godaste jag har. Jag har en sån här liten vaxapparat som man lägger. Snow Pixie heter den här doften. Som man lägger sån här i. Jag ska starta den här idag. Det här är det godaste jag luktar på hela mitt liv. Det är som att min 8-åriga systerdotter skulle bara spytt rosa och glitter. Så doftar den här och jag älskar det. Handmade in Bristol, UK. Okej. Okay. Åh, Fredrik kommer hata bubblegum doften. I don't care. Marry someone else, bitch. Låt oss ta lucka nummer 12. Gud, jag säger sig idag, hörni. Här är shitmask. Det här är... Här du. Get your... Det här är ett tester alltså. Fuck you. Eller jag menar... Peace, I'm out. Det här är alltså en tester. En facial scrub, coconut water, facial moisturizer och en facial oil. I en sån där liten testerpack. Jag tänker inte ens prata om den mer. Fuck yeah. Det är inte okej. Okay. Inte för en kalender som kostar över 100 pund alltså. Hell nah. Sen har vi fått en Pretty Little Thing Volume Mascara. Full size mascara, jag vet som sagt inte någonting alls om vad Pretty Little Thing, alltså som sagt jag visste inte ens att de hade skönhetsprodukter så jag visste definitivt inte vad prisklassen är. Ni får göra er egen digging, men jag älskar fullstorleksaker. Vi har fått en ögonskuggspalett, vi har fått en mascara, alltså inte arg över det. Och den här luktar, alltså ni fattar inte vad gott den här vaxmälten luktar, alltså oh, 14. Låt oss öppna nummer 14. That is getting hot. Vad är du då? Gud alltså. Coconut oil har vi alltså fått. En liten, liten burk coconut oil. Organic, virgin, cold pressed. Det är alltså bara en liten burk med... extra virgin coconut oil. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad ni vill höra. Men det är vad vi har fått, hörni. Så är det med det. 15... I lucka nummer 15. Oh my goodness, nu är allt förlåtet. Okej, okay, jag tar tillbaka allt. Det här är från Barry M. Det här är legit, alltså jag borde ha en framför mig. Ja, jag har legit använt den här idag när jag har sminkat mig. Det här är alltså en av mina absoluta favorit krämprodukter genom tiderna. Barry M är ett brittiskt märke och de har en serie som heter Fresh Face. Och det här är cheek- och lipptinten. Det här är en färg som jag inte har som heter Summer Rose. Jag vet inte ens om den här finns i Sverige. Men jag är glad nu. Min favoritfärg som jag använder väldigt ofta är Caramel Kisses. Den har ni säkert sett förut på kanalen. I love you boo. Och skitglad blir jag. Den är inte jättedyr. 60 spänn typ. Eller någonting. Säljs på Lyko i Sverige. Men åh, jag är så glad. I'm gonna keep you. I'm gonna keep you. Och om den här, om det här är en färg som inte finns i Sverige. Då ska jag köpa den här bara för den här. Mm. Så är det med det. 16. That is getting hot at the parking lot. Nej, inte parking lot. Body shop, vet. Jag har den där Sam Smith-låten på hjärnan.
Lip Gloss, också från Pretty Little Things egna. Det är Lip Gloss, den har ingen färg eller? Nej, den heter Lip Gloss. High Shine Lip Gloss. Inte ens en färg på den. Det tyder lite på att de är ganska billigt gjorda bara för att slafsa ihop något. Jag kan inte säga att det är så. Men den är fin. Den är ljust brun skulle jag säga. Inte riktigt beige, men ljust brun med lite skimmer i sig. 17 lip gloss, lipstick, Wet n Wild, frågetecken. Jajamän. Det här har jag också pratat om nyligen. Och jag skojar inte när jag säger att jag har ett fucking framför mig igen. Det är inte det jag på mig nu, men jag hade det här när jag filmade i morse. Vi har fått i färgen Sandstorm. Jag äger den här så jag kan bryta den, men jag ska inte swatcha den. Det är en superfin, den kommer passa så fint med den första liplinen vi fick. Jag orkar inte riva med allting. My god, det här är också, Wet n Wild är ett fantastiskt, fantastiskt bra märke. De här matta läppstiften, för de är väldigt matta, det finns också de vita hylsorna i samma förpackning, är satinläppstiften. Båda är fantastiska, det handlar bara om vad man tycker om. Sandstorm är jättefin, den är en lite varmare ton, den jag hade här var Skinny Dipping, whoop! Som är lite kallare liksom, älskar, formen är fantastisk. De här kostar typ 60 spänn. Finns återigen på typ Lyko, men också, jag tror att Wet n Wild sänds på typ Ö och B och så i Sverige. Älskar i alla fall Wet n Wild och de här är skitbra. Så det var väldigt roligt. Måste jag säga. Även om det inte är super lyxigt liksom. 18. Men det är, för mig är det viktigare att det är produkter som jag vill ha och tycker om i en kalender än att det måste vara skitlyxigt, att jag måste få asmycket i värde. Det handlar inte alltid om det, utan bättre med 20 saker som jag bara, oh my god, this is so good. Här har vi något stort. Vi har fått, aldrig sett någon gång, det här är Face Facts Overnight Face Serum. Det står att den har kamomill, lavendel, hyaluronic acid. Fullstorlek ser ut att vara. Face Facts, vegan med stora bokstäver. Och fy fan vad det luktar lavendel. Och fy facken. UK brand i alla fall. Aldrig sett någon gång. Har ni någon åsikt om Face Facts? I have not, but it's a nice with a full size. 19. En liten svamp har vi fått. Och den är unbranded, så jag gissar att det här är Pretty Little Thing igen då. Ja, PLT står och stampar på den. Den känns faktiskt riktigt bra. Inte speciellt hårt. Måste känna på en annan svamp. Ja, den där måste vi nog testa. Kanske få göra en Pretty Little Thing test. Typ en reel eller en reel eller en TikTok eller så. Eller kanske båda liksom, så ni får se. Så kan vi se hur den känns. 20. Vad är det här? Aha, en gouacha. Från Psychic Sisters har vi fått en sån här gua sha-sten som man ska markera ansiktet och drain the lymph nodes with it. Ja, jag tror att många skulle tycka det var jättekul att få i sin kalender faktiskt. 22. Ooh, it's fancy, finally. Det här är från Color Wow, som är ett väldigt, väldigt populärt hårvårdsmärke som jag själv älskar så mycket. Och det här är en produkt som jag inte har testat. Det är Raise the Root Thicken och Lift Spray. Har någon testat? Stå still. Har någon testat den här? Oh, luktar inte så gott. Color Wow brukar lukta så himla gott. The Cure for Flat Hair. Alltså jag har ju ändå det. Ganska platt hår liksom. Nu har jag ju lockat Dobby. Spännande med lite Color Wow. Jag tror jag får plocka ner 24 här, han ligger i farozonen. Lucka nummer 22 är det här nu då. En lip mask. Nej, en eye mask. Ifrån Starskin, deras eye catcher. Smoothing biocellulose eye mask. Jag har testat flera stycken eye mask ifrån Starskin, men jag vet inte om jag har testat just de här röda. Men jag gillar i regel Starskins produkter, så jag är inte så superarg över det alltså. Det är hela den här kalendern ligger och vippar nu på helt, den är helt ok, inga problem. Skulle man få den så tror jag man skulle bli glad, men det lutar åt att de här två sista luckorna måste vara bra. Och den här är väldigt lätt igen. Så tveksamt alltså. Åh nej! Åh, vad är det värsta jag vet att få i kalendrarna? Jo, det är ju de här jävla deep sleep pillow sprayen ifrån This Works. Och det här är bara en plutt plutt
jättestorlek. Jag vill inte ens prata om de här. Jag har pratat om dem i 5 år, hur mycket jag hatar de här. Det är såna här superörtiga sprayer som man ska spraya på sin kudde och så innan man lägger sig. Och det enda jag tänker är, men vem kan sova med begräm på det där viset? Fy fan. 24, kom igen, var riktigt bra nu, annars får vi inte, annars får vi sänka den här kalendern, hörni. Oh my god, vad är det andra jag hatar att få i adventskalendrar, snälla. Jag ger er en sekund att gissa på vad som är i den sista luckan som jag hatar att få. Jo, det är nämligen Mario och jävla Badescus facial spray. Och det här är den värsta också. Aloe vera, herbs och rose water. Det här är som att spraya gift i ansiktet, säga. Det är inte farligt, det är inte giftigt, det är bara så mycket essential oils i det här att det bränner mina ögon och mina eksem och min hud. Och jag hatar de här, jag fattar inte, jag har aldrig fattat grejer med Mario Badescu här, eller aldrig fattat grejer med mistarna från Mario Badescu. Holy shit, burns my eyes. Okej, jag kan säga så här, hade lucka 23 och lucka 24 varit lite bättre, så hade jag kanske varit lite mer positiv till Pretty Little Things adventskalender 2022, men det är jag inte. Den kostar över 1000 spänn, och jag hade nog, hade den här kostat 500 spänn så hade jag nog tyckt att det var nice. Men det här är ingen nice kalender, det finns alldeles för mycket bra kalendrar där ute, hörni. Så skippa den här helt, köp någonting annat, tycker jag. Så syns vi i nästa video, jag vet inte vad mer jag ska säga. Skippa den, köp något annat. You do you, boo. I believe in you. Tack för att du kikade. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen när som helst.